Vi tar en låt med Ingolf från 1958. Ja, då var jag inte ens född. När vi, alltså det är så här, vi heter Klubb 64 och vi är födda allihop 1964. Nej. Vad sa ni det? Vad skrattar ni åt? Vi är födda 1964 allihop. Ja, så är det. Ja, så är det. Jorda. Ja, det står faktiskt på vår hemsida. Mm. Ja, läs själv. Hitta på hemsidan Klubb 64. www.klubb64.se. Det står det. www.klubb64.se. Ja, men vi tar väl den här Rick Nelson då. I G-dur. I Ingolf. Ja, vi ska vänta, ja. I said hello, Mary Lou, bam, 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 bam. Who I am, sweet Mary Lou, I'm so in love with you.